Det är klart att när man blickar tillbaka på säsongen än så länge så är det klart att det har varit över förväntan rent resultatmässigt. Ja, och här får Gyökeres ett friläge. Gyökeres igenom, Gyökeres gör mål! Marbia, HFB, och det är mål! Gyökeres gör mål igen, det är 3-0 för BP. Brommapojkarna har under säsongen överraskat fotbollssverige och leder Superettan i överlägsen stil efter 11 segrar på 13 matcher. Det går inte att komma ifrån att Olof Mellberg som huvudtränare är en huvudperson i framgångssagan. Den före detta försvarsgeneralen tog över ett stukat division 1-lag i kris som nu är på väg mot allsvenskan. Viktor Gyökeres leder den interna poängligan och anfallaren tackar Mellberg som haft stor betydelse i hans egna och lagets succé. Han hjälper ju till såklart jättemycket. Han är noggrann och vill verkligen göra sitt bästa som tränare och vill verkligen få ut mest av oss som spelare och tillsammans liksom, som lag. Realistiska målsättningar var väl egentligen att etablera oss i Superettan och förhoppningsvis kunna kriga på den övre halvan av tabellen. Nu är det klart, nu ser det ut som det gör, så det är klart att vi blickar uppåt. I samband med framgången så har rykten om framtiden satts igång gällande Mellbergs tränarkarriär. Mellberg och BP ska i dagarna prata om kontraktsituationen. Själv är han dock förtegen om framtiden. Men faktum är att kontraktet med klubben går ut efter säsongen. Det hade jag aldrig riktigt en sån här plan för min spelarkarriär och det har jag definitivt inte som tränare heller, utan jag trivs bra med det vi gör nu och det är klart det är hårt jobb, men det är klart det är extra roligt när man som vi då har fått bra betalt på helgerna i form av många vinster, då är det extra roligt att jobba.